Fotboll 13 mars 2018 klockan 20.18. Harry Kane skadade sig i helgens match mot Bournemouth. Nu kommer mardrömsbeskedet. Tottenham-stjärnan uppges bli borta till maj månad. Det var efter en halvtimmes spel som Harry Kane kolliderade med Bournemouth-målvakten Asmir Begovic och blev sittande kvar i gräset med tydliga smärtor. Han tog sig för högra benet och tvingades byta. Sedan dess har fansen hållit andan. Värren befarar att nu kommer mardrömsbeskedet. Det är samma typ av skada som Kane drabbats av tidigare och enligt The Mirror lär han inte vara tillbaka förrän i maj månad. Nu väntar en desperat kamp för att bli helt frisk till VM, skriver tidningen. Harry Kane har gjort 24 ligamål den här säsongen och delar skytteligaledningen med Liverpools Mohamed Salah. Se fler höjdpunkter på viasatsport.se och matcherna live eller 48 timmar i efterhand på viaplay.se. Ladda ner Sportbladets egna app nu. Också klockan 00.20 snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app iPhone. Snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app Android. 13 mars 2018 klockan 20.18. Artikeln handlar om Tottenham Hotspur FC.